Matchens prestation stod Mattias Nilema i LHC för. Han snurrade upp hela Malmöförsvaret. Men riktigt hur han gjorde det, ja, det vet han inte ens själv. Nej, jag kan inte det. Jag vet inte riktigt hur jag gjorde. Men det verkar vara som att det inte fanns någon att passa till, så du drog själv. Ja, det var nog något sånt. Jag hade ganska bra fart och så gjorde jag något, så blev jag ren. En prestation man gärna ser fler gånger.